Wilmer Bertdahl, flickor 14 från Vinslövs IF, har precis vunnit A-klassen. Hur var matchen? Ja, de gjorde första målet. Det var tufft, men sen gjorde vi tre mål och vi fann. Och vann med 3-2. Ja. Och det, hur har dagen varit om vi börjar där som helhet? Vi vann ju första matchen. Andra matchen har vi också. Mm. Nej, den förlorade. Jaja, ni har gått på hela tiden bra. Var det det här ni hade väntat er när ni steg upp i morse? Nej, vi var väldigt taggade att vi skulle vinna. Okej. Hur är det att spela en final på så mycket folk runt omkring och musik och nerverna börjar kännas sådär? Ja, lite nervositeten kommer ju då. Du har sand i hela ansiktet också. Vad har du gjort? Har du simmat eller spelat fotboll? Vi tacklades lite. Så ja, får man göra det här? Nej, min tränare gillar inte. Nej, det är bra. Fortsätt att glidtacklas. Ja. Du, hur firar man en seger på Åhus Beach? Alla hoppar i havet med kläderna på. Med kläderna på? Ja. De här fina. Vem har gjort de här fina tröjorna? Det är jag och en Klara från scenen gjort dem. Ja, fan. Ja, okej. Och de ska ni spela i när säsongen börjar sen också, eller? Ja, kanske. Ja, okej. Men nu har ni tagit guld på Åhus Beach. Utav allt du har upplevt i livet, hur stort är det? Ja, det är stort. Hur stort? Enormt. Enormt stort, ja, ja. Okej. Du ska åka och bada nu då? Ja. Då sticker vi då. Ja. Vad heter tränarna förresten som har lust att bada? Hasse Fransén och Jenny Langren. Ja. Det kommer bli vilt känner jag. Lycka till nu. Tack så mycket. Vi ses nästa år va? Det gör vi. Det gör vi. Hej. Hej då.